Är du sugen på en lunch, men vill inte äta ute? Höga Kusten Catering och Restaurang levererar lunchlådor direkt till er, så att ni slipper åka någonstans. Ut efter restaurangkänslan? Då kan du avnjuta rätter från vår à la carte på noga utvalda råvaror. Och du vet väl att Höga Kusten erbjuder catering för både stora som små evenemang. Oavsett om det gäller fester, bröllop, släktkalas, företagsevent eller ett frukostmöte, så ordnar vi det. Nu erbjuder vi även alla pensionärer 20% rabatt på alla våra rätter. Höga Kusten Catering och Restaurang har någonting för alla tillfällen. Besök vår hemsida för mer information om våra menyer och öppettider. Och du, hjärtligt välkommen till Höga Kusten Catering och Restaurang.